Ja, Christian Olsson heter jag, projektchef i Landskrona och en av dem som nästan en av få som har varit med hela vägen i det här FoU-programmet. Jag tänkte att jag skulle berätta lite om de tankar vi hade när vi körde igång en gång i tiden. Styrkan i det här, det vi gör, det ligger i att det är F och U, alltså forskning och utbildning. Vi har ju samarbetat med Umeå universitet under hela processen och det har varit spännande tycker jag att det är två delar så tydligt. Inte åtskilda utan sammankopplade. Och det har syftat mycket till att stärka utvecklingen hos oss som huvudmän på hemmaplan. Det vi vill gestalta idag här och nu, det är en slags resa som vi har inlett, genomfört och håller på att avrunda när det gäller den här samlade delarna. Sen är ju förhoppningen att vi ska kunna gå vidare nu på hemmaplan och ha en förstärkt process som har inspirerats av programmet. Det är viktigt i alla sådana här utvecklingsarbete att det bottnar i vardagliga bekymmer. Det är problem, det är motsättningar, hinder som ska överbryggas. Det är därför vi vill ha ett flexibelt lärande. Sen om vi kallar det entreprenöriellt lärande eller någonting annat, det är inte det viktiga. Och det fick vi ju konstaterat redan igår. Ett sånt här program handlar ju om att träffas, utbyta erfarenheter och sen ta med sig det och sen görs arbetet på hemmaplan. Det har varit väldigt viktigt genomgående i hela programmet. Och vi har gjort ständiga anpassningar. Man kan säga att det här är en idé om generell skolutveckling. Det ska bygga på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Det ska ha förankring i de gällande styrdokumenten. Vi vet om att entreprenöriellt lärande som begrepp inte är uttryckt någonstans i styrdokumenten och därför är det viktigt att det här är en hur-fråga mycket mer än en vad-fråga. Vi har i programmets gång jobbat med flera nivåer, vilket är en framgångsfaktor i andra skolutvecklingsprojekt. Det säger både SKL och Skolverket och då måste vi givetvis lita på att det är så. Det har varit viktigt att ha förvaltningsnivå, rektors, skolledarnivå och pedagognivå med i alla de här. Och den bärande tanken, förutom det som kallades interaktiv forskningsprocess, det var så det såldes in en gång i tiden. Så den bärande tanken är ju nätverkandet när vi är här för att sen förstärka när vi kommer hem. Vad är då kärnan i det vi har gjort? Eller vilka är huvudaktörerna? Det är skolteamen och det har varit den bärande tanken hela tiden. Det vill säga rektor och pedagoger har arbetat tillsammans. Här har vi en bild över Sverige. Tänkte jag passa på att köra lite geografi också. Det här är en bild över spridningen. Vi har varit 12 stycken huvudmän som har deltagit. 27 skolor och förskolor. Och den geografiska spridningen har gjort att gjort att diskussionerna har haft en extra kryddning. Vi har ju helt olika förutsättningar när det gäller inte minst avstånd mellan våra skolor. Jag har ständigt fascinerats över Lapplands gymnasieförbund som ja, det blir inte skolbesök när det är bråttom precis. Umeå universitet som sagt en viktig part i det vi har diskuterat. Och sen är det Svenskt Näringsliv som har gått in med finansieringsstöd men också input under styrgrupperna. Styrgruppen har varit viktig. Jättebra diskussioner genom åren. Representanter för alla huvudmän och för både Umeå universitet och Svenskt Näringsliv. Våra mest intensiva diskussioner har handlat om två saker. Dels vad är det entreprenöriella lärandet? Och den kommer nog att fortsätta, misstänker jag. Det andra är var vi ska ha våra seminarier. Jag vill här och nu bara poängtera att jag har absolut ingenting emot Hudiksvall. Återigen skulle jag vilja prata om kärnan, skolteamen. Det är ju så att det är ni som sitter här som har varit de absolut viktigaste aktörerna. Det är relationen pedagog och elev som vi är intresserade av. Nu är vi inte så att vi alla jobbar i den direkta miljön.
Men vi gör vad vi kan för att skapa förutsättningar för att lärandet ska stärkas. Och därför är skolteamen det som är det centrala i hela utvecklingsarbetet. Jag tror mycket på att ska vi förändra ett arbetssätt av och göra förändringen av andra ordningen, så är det systematik och uthållighet som är den magiska lösningen, inte de metoderna som, inte de didaktiska metoderna i alla fall. Så heja skolteamen, det är här kraften sitter. Ja, god morgon allihopa. Agneta Gottlieb, jag förvaltningschef i Kinda kommun. Jag är med i styrgruppen och vi har också en liten arbetsgrupp som arbetar med det här mellan varven, där vi saknar Magnus idag. Annars så hoppas jag att vi pratar så som alla i styrgruppen. Vi pratar för alla i styrgruppen. Så tänker jag på att vi säger att ja, det är ni som pedagoger som är viktiga. Och lärandet som sker i klassrummet. Men då vill jag hävda att vi är precis lika viktiga som ni är. Därför hur skulle det annars fungera om inte alla leden i organisationen fungerar? Jag kan säga att jag lite grann saknar lite mer engagemang ifrån förvaltningsnivå. Vi har ju olika förutsättningar. Det är en krokig väg som ni ser på bilden här. Det är alla de här små duttarna runt om huvudspåret. Det är väl där utvecklingen sker. Och vi har olika förutsättningar. Alla som har varit med här i programmet. Vi är stora organisationer, små organisationer, enstaka lärarlag och hela arbetslag. Och beroende på vilken organisation vi har så tar det naturligtvis olika tid att genomföra det här arbetet. Men förutsättningarna är på sätt och vis de samma, för det handlar ju om hur man faktiskt strukturerar arbete på hemmaplan. Och då tänker jag att man kan inte förvänta sig att ni som lärare, till exempel pedagoger, ska kunna komma hem efter seminarierna och organisera upp utvecklingsarbetet. Det finns inte tid till det. Därför att ni har det ordinarie arbete som pågår hela tiden. Så ska det hända någonting mellan seminarierna, mellan de här tillfällena, så måste det vara förberett i förväg. Och den bollen har inte ni. Den bollen har skolledningen. Att se till att det finns det här utrymmet, att det finns tillfälle för möten, att det finns tid för inläsning av forskningslitteratur och så vidare. Så då kan ni vara hur duktiga som helst, men har inte skolledningen skapat det här utrymmet så kommer det ändå inte att fungera. Så tror jag det är. Alltså blir ju skolledningen lika viktig som ni är, eller hur? Ja, tänker vi då. Räcker det? Räcker det med att vi säger, ja men det får rektor fixa. Det får skolledningen fixa. Ja men då får vi fråga oss nästa steg då. Har ledningsgruppen, har skolledarna fått rätt förutsättningar? Har de fått tid och utrymme? Har de fått resurser för att organisera det här? Finns det resurser för att skapa de här olika duttarna där allting ska hända? Ja, då kommer vi till förvaltningsnivå. Har vi ett engagemang på förvaltningsnivå som handlar om skolutveckling? Finns det? Eller tänker man så här på förvaltningsnivå? Ja, men vi har gått med i program nu som handlar om entreprenöriellt lärande, så nu har vi ju köpt oss fria från den bollen. Eller kan vi skapa utrymme? Spelar det roll hur vi tänker på förvaltningsnivå? Jag är alldeles säker på att det gör det. Men då innebär det att vi måste ha politikerna med oss. Eller politikerna före oss. Det vill säga att politikerna måste också tycka att det här är viktigt. För någon måste våga prioritera. Och jag tror att det är väldigt mycket det handlar om.
Vi kan inte arbeta med alla utvecklingsarbete på en gång, och därför så måste politiken våga sätta ner foten och prioritera, och så kan vi jobba uppifrån och ner och brett på alla nivåer. Och då tror jag att det finns en möjlighet att vi faktiskt kan få med alla på tåget. Ja, en bärande punkt har varit seminarierna. Vi har genomfört 8 seminarier. Det första handlade om begrepp, skolkultur. Och därefter har det följt medarbetarskap, motivation, kreativitet, estetiska lärprocesser. Vi har jobbat med samverkan. Så under dessa 8 seminarier har vi fått besök av både praktiker och forskare som har delgivit sin kunskap och sin klokskap. Vi har bland annat haft Erik Favaro från Kanada som pratade om kreativa estetiska processer. Vi har haft Ulla Wiklund som har pratat också om kreativa processer. Vi har haft Jonas Aspelin med relationell pedagogik. Vi har haft Ann-Sofie Gärdeskog som pratade om forskning i sin egen praktik. Vi har fått en massa inspel från en massa kloka människor. Men en annan sak som vi har gjort under seminarierna är att vi har träffats, och vi har träffats i lärgrupper. Olika kommuner har träffats i olika konstellationer för att diskutera de här frågorna, och haft mycket tid att diskutera just lärande och vad som händer när vi jobbar på det här sättet och när vi har tillämpat de här informationen och den inputen som vi har fått ifrån forskarna. Det har varit en väldigt viktig del av processen. Ja, Åsa Falk Lundqvist heter jag. Jag jobbar på Umeå universitet och representerar Umeå universitet just nu då. En oerhört viktig del när vi började med det här programmet, det var ju att forskning och undervisning skulle följas åt. För ni vet, ofta blir det ju så när vi jobbar på universitetet och forskningen kommer i fokus, så finns det alltid risk, chans ibland, att den tar överhand och vi glömmer bort undervisningen och utbildningen. Så därför var vi stenhårda med det från början, att vi ska försöka få det här nu i det här programmet att följas åt. Så att den, förutom då forskarna på Umeå universitet, så hade vi uppdraget att utbilda pedagoger som deltar i programmet. Så att vi åkte runt, land och rike runt, och träffade, vi har träffat alla områden, varit på alla områden och jobbat med pedagoger. Dels de som har varit med i programmet, med er, men också med era kollegor. Och det här har ju varit väldigt spännande, för att vi har mött väldigt mycket positiva, glada pedagoger som känner att vi vill verkligen göra skillnad. Vi vill verkligen ha en skola där alla ungar trivs och vill vara. Massor av sådana pedagoger har vi träffat. Vi har också träffat pedagoger som kände så här, jo, men de är ju med i IFOS och det är inte vi. Alltså den här lite otydliga, vilka handlar det här om egentligen? Och det har vi försökt att överbrygga genom att säga att det här handlar om hela skolor, det handlar om alla pedagoger. Och det kanske är det som har varit svårast, tycker jag, att få pedagogerna att känna att det är vi som ska sprida det här till våra kollegor. Och där man har lyckats med det, så har det ju hänt väldigt mycket. Jag har jobbat nu i 20 år med entreprenöriellt lärande, och vi ser att det händer massor. Men som alla såna här skolutvecklingsprocesser, så krävs det ju tid. Förändringar tar jättelång tid. Men det vi ser är ändå att det är oerhört mycket positiva signaler på att vi behöver förändra skolan, att vi behöver förändra skolkulturen. Så det tycker jag att vi verkligen har mer eller mindre bevisat, att det är massor av folk ute i våra skolor som vill göra det här. Men det finns fortfarande motstånd naturligtvis. Vi har en motståndsrörelse. Självklart har vi det, och det ska vi väl ha. En motståndsrörelse säger, men varför då? Är det inte bra som det är? Vem har hittat på det här? Och så vidare. Va? Så att vi som då är inne i detta, vi har ju ett ansvar nu att verkligen förklara, beskriva, vara väldigt tydliga med vad det här handlar om. Det här handlar om att vi ska få en skola där alla barn ska känna sig hemma. Ja, ser ni att vi håller på att bygga upp en resväg här lite grann? Först så såg det ut som att det är en
bred och fin autostrada uppåt, bortåt, framåt. Fast det är väldigt krokigt egentligen och det händer en massa saker längs vägen. Och jag tänker att igår så var vi inne på det många gånger tycker jag under de här parallella presentationerna som ni gjorde. Att det är en resa, det ser väldigt olika ut på olika håll, det händer saker. Man går lite hit och man går lite dit. Ett steg fram och två tillbaka ibland. Och det händer en massa saker. Och det är det vi försöker bygga upp i den här bilden egentligen. Att det är verkligen ingen rak och fin autostrada det här med skolutveckling. Jag tänkte säga då, Christian var redan från början inne på det här med vetenskapliga grunden och FoU. Det här är ett F och U-program, forskning och utveckling. Och det här F-et, det är ju inte bara input i form av den forskning som finns som Åsa berättat att vi har fått mycket av på utvecklingsseminarierna. Utan det är ju också ett F i form av forskning som följer det som händer. Och då har vi ju haft med på den här krokiga vägen har vi haft med oss ett forskarteam från Umeå. Och det är Eva Leffler som ni kommer att få lyssna på om en liten stund som sitter där borta. Tillsammans med Jörgen Frohm som har varit också en av de seniora forskarna som har stöttat upp och varit med i teamet uppe i Umeå. Och sen har vi två doktorander som ni också kommer att få se mer av om en liten stund. Eva-Lena Lindström-Nordberg och Monica Diehl. Och de har följt vad som har hänt. De har gjort det på lite olika sätt. Enkäter för att se vad som, mäta vad som händer ute bland lärare och elever och rektorer. Och också mer fördjupande studier ute i klassrummen. Varit och tittat och varit och pratat med er på olika sätt. Så det har varit den andra delen av F-et så att säga, under det här FoU-programmet. Men sen är det ju så att den här kunskapen och allt det som vi bygger upp tillsammans, det blir ju ingenting av det. Det blir ju ingen nytta om inte det kommer ut och sprids till andra. Så då måste man ut med den här kunskapen på något sätt. Och hur gör man det då? Ja, man måste dokumentera förstås och man måste publicera det som man kommer fram till. Och det händer förstås här också. Och forskarna, de använder framförallt sina vanliga vetenskapliga kanaler. Det är vetenskapliga artiklar, det är konferenser. Ni har faktiskt i er handout en lista på det som har kommit fram så här långt redan. Och det är ganska många artiklar och konferensbidrag. Och de finns väl åtminstone en del av dem finns att ladda ner. Och om inte annat på vår interna plattform som är de utlagda en hel del av dem. Visst är det så. Jag tittar på Eva här för att få någon slags bekräftelse. Och det kan ni säkert även ställa frågan om ni skulle vilja, om ni inte hittar artiklar och skulle vilja ha dem. Fråga Eva eller doktoranden om det. Men det är också så att praktiker kan faktiskt också publicera och sprida. Och en del av det är såklart ett sånt här seminarium. Ni gör en massa jobb på hemmaplan. Men sen kan man faktiskt också skriva artiklar som praktiker. Skriva utvecklingsartiklar som får en stor spridning. Och det kommer kanske att komma ut ifrån det här programmet så småningom också. Ja. Och med det så skulle jag vilja lämna till Agneta igen för att haka på om att sprida och gå vidare. Sprida och vrida och så. Ja, hörni, det här kändes så högtidligt så jag kände plötsligt när jag såg fram att jag blev lite nervös inför alla er så här. Det är ju ansvarsfullt. Vi har hållit på i 3 år med det här utvecklingsarbetet tillsammans. Och idag så sitter ju både politiker och självaste rektorn här ifrån Kinda också. Och jag hoppas att det är fler politiker här och fler förvaltningschefer och från alla nivåer. Om någon av er tror att ni har varit med på en utbildning så har ni gått och trott fel hela tiden kan jag tala om. Det kan vara dags att sätta ner foten och säga att det är så. Det har inte varit en utbildning och ni har inte deltagit i program. Utan ni har medverkat till att utveckla program. Det är i alla fall så jag ser det. Tillsammans med Umeå universitet, tillsammans med IFOS, så har vi byggt den här resan. Och det tycker jag är väldigt, väldigt viktigt. För det skiljer sig ifrån alla andra skolutvecklingsprojekt som jag har deltagit i. Och jag kan tala om att från slutet på 70-talet och fram till idag så har det blivit en hel del utvecklingsprojekt. Och det som har varit intressant med den här resan är att inför varje seminarium så har styrgruppen samlats och vi har haft dialog med universitetet och vi har haft dialog med våra utomordentliga processledare ifrån IFOS och vi har kunnat göra det till
eller påverka programmet så mycket vi vill, höll jag på att säga. Det är ju alltid kompromisser. Men det blir vad vi gör det till. Och vi har alla haft ett stort ansvar i vad blir det av det här? Vad blir det på hemmaplan? Och det har varit vansinnigt roligt att sitta på de här träffarna och komma hem med nya idéer, komma hem och prova. Och där är det ju mest ni som har gjort verkstad av arbetet. Och då kommer vi då till det här fantastiska ordet spridning. Ni som har varit med ett tag, ni vet också att spridning av ett projekt man har varit med i, utvecklingsarbete man har varit med i eller någonting man förändringsarbete. Det är någonting som vi har funderat på. Jag tittar på er här. Ja, sen så länge vi har på med utvecklingsarbete, stämmer det, eller hur? Om vi tittar tillbaka på 60-talet, för att börja lite långt tillbaka, så var det ju faktiskt så att man började med väldigt många olika forskningsprojekt för att förändra skolan. Och vet ni vad det stora problemet var? Naturligtvis var det att de erfarenheter man gjorde, man fick inte spridning. Det var de som var med i arbetet. Då kom man på att nej, men vi har ett underifrån perspektiv. Vi startar olika lokala utvecklingsprojekt. Och jag tror att ni är några stycken här som kommer ihåg vad de projekten hette. LUVA. Lokala utvecklingsprojekt. Och då var ju teorin och tanken och idén att om vi bara har ett underifrån perspektiv så kommer det att förändras. Jag var med och utvärderade ett stort antal lokala utvecklingsprojekt. Och då förstår ni att det visade sig vad var dilemmat. Utvecklingsprojekten ville väldigt gärna fortsätta som isolerade öar. Det var den gruppen som hade jobbat med utvecklingsprojektet som också fortsatte med det arbetet. Men det fanns en skillnad, upptäckte forskarna. Och det var i de projekt där skolledningen hade varit engagerad, där gav det effekt och spreds på hela skolan. Det handlar alltså om mötet mellan ledning och praktik. Det handlar om ett uppifrån perspektiv och ett nerifrån perspektiv, om vi vill använda det. Glenn Hultman, professor i Linköping, pedagogiska institutionen, brukar prata om ömsesidig anpassning. Utan ett tryck uppifrån så kommer det uppstå olika isolerade prov- och utvecklingsarbeten. Det måste alltså finnas tydligt målhävdande, intresserad ledning som trycker på. Och då tror jag att det här programmet har förutsättningar, för det är uppbyggt på det sättet. Att vi är delaktiga, vi har chansen. Och vi har chansen att fortsätta med nätverkande, vi har chansen att fortsätta med de kontakter som vi har byggt upp här. Och alla led har varit engagerade. Då tror jag också att det handlar om att försöka få en kritisk massa. Ibland skickar. Ibland får en eller två gå på ett program eller på en utbildning. Att man är tillräckligt många. Och då tror jag också att om man är tillräckligt många under tillräckligt lång tid och får tillräckligt med resurser då för genomförande av förändringsarbete, så kommer det här att bli implementerat i en hel skolorganisation. Och då är det så att det här programmet som vi arbetar med nu, det är ju inte slut. Vi har alla möjligheter att fortsätta på olika sätt. Så den här dagen blir ju som ett avstamp emot vårt fortsatta utvecklingsarbete. Så tänker jag om spridning. Tusen tack Agneta, Christian, Karin och Åsa för en